Det är jag som är Clara Henry. Om du fick vara vem som helst i hela världen, vem skulle du vilja vara då? Obama. För att jag vill ha Secret Service. Följer de här in på Tobo också? Clara, assistent! Nu! Jag är nässpraysmissbrukare. Du vet om att detta kommer sändas.